Ja, tjena YouTube. Välkommen tillbaka till min Marcus Vlogs här. Lyssna på lite ASMR igen. Precis kommit hem. Jag vill bara komma ut med en liten kort video och säga att det är faktiskt otroligt. Det har gått 8 månader sedan jag och dåvarande snusse gick isär. Det har gått 1,5 år nu. Det vill hinna. Jag vill bara få ut det och få säga det. Att jag tänker lite grann ibland på tillbaks på att även om jag liksom inte behöver göra det. Jag förtjänar inte att tänka tillbaks. Men för att jag vet folk säger att de har ju rätt i och för sig. Jag förtjänar bättre och hon förtjänar det livet hon har valt. That's the way it goes, I mean. Jag är inte arg längre, jag är inte sårad längre, eller jag är sårad, alltså jag blev ju sårad, det blev vi båda. Men det jag har att säga är att det är bra att vi gick skilda vägar, för jag tror inte det, alltså därför har det inte funkat ändå. Inte för att vara negativ och elak och säga det, det är ju bara för att jag vill ha, typ lämna världen, eller inte lämna världen, men lämna det förhållandet med fullt 100% respekt och inte liksom hat mot varandra. Inombord så hatar jag det som hände och utanför så hatar jag inte ett dugg. Alltså jag har typ släppt det för länge sedan, det är 8 månader sedan jag släppte det. Jag vill bara få ut det guys, så och snusse, jag hoppas du får ett bra liv med han. Jag ville bara säga det på grund av att det är ju liksom gått 8 månader sedan nu. Jag tänkte att jag uppdaterar nu här, för jag har inte filmat för på en hel månad. Men vi syns. Peace.